Shirley, eftersom du kan så mycket om Whitney Houston och sådär, känner du igen den här låt till exempel? Hit it. And I we always känner du igen den här? Ja, jag kan Kan du sjunga med lite? We'll always love you. My darling, I will always bittersweet memories. That is all I'm taking with me. So I go, but I know too. I will think of you every step of the way.